Och här kommer Jiannis Smalios i tredje omgången. Han är väl också känd för att tagga till ordentligt i Finnkampen. Oj, bra tryck i det. Ja! Oj, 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 oj. Det hade man inte väntat sig. Han är inte, ja, jag väntar kanske en eller två gånger kasta 80 meter i sitt liv. Ja. Så här får han till en full träff missan. Jiannis Smalios, den grek-ettade svensken. Otroligt bra träff mot stödfoten här.